det är verkligen bra. Nu är jag i Vasa centrum. Jag märkte att Volvon kokade på kylans brak. Det sparkar in stängkärmen. Jag slår sönder hela framfönstret. Men så kom jag ihåg. Ja, så kom jag ihåg förra sommaren. Som i Vörå. Rör av en kockkola på. Som i Vörå. Nära fjätlax. Där var jag. Snartliga tomater i kyl. Hej. I närpes kastar vi av varann. Jag träffas av fyra samtidigt. Nu rinner saften. Eller vad? I Jakobstad. Och Hytalax. Eller Molpe. Ja, till och med Halvblåsby. Där fattar man också det. Ja, där fattar man också det. Var det faktiskt gäller. Ja, det är Vörå. Jag rörde av en kockorna bo. Ja, som i Vörå. Nära fjätlax. Där var jag, som de säger. Vörå. Ja, liksom i Vörå. Och jag kommer alltid ihåg i Vörå. Jag får på sin restant i Vörå. Oj, oj. Vad då nu? Ska du med hem, sa de. Vi kan se på lokal TV. Där ser man ju. Ja, där ser man ju var man helst ska bo. Jag kan inte riktigt här direkt. Men så här säger de att hej, Vörå. Hej, inte i Jakobstad. Nej, nej, nej. I Vörå. Där händer det nästan varje dag. Jo, i Vörå. Jo, i Vörå. Max Mokan ser sig där bara. För i Vörå tillsammans med en kockkola på. Jo. Tillbaka till Vörå nästa sommar. Hej!